Hallå allesammans och varmt välkomna tillbaka till ett nytt klipp här på EGO-kanalen. I denna så tänkte jag visa hur man fixar till svarta plastlister och trim på bilen med hjälp av en sån här dedikerad keramisk försegling som är just för det ändamålet. Som ni ser så har de ju blivit lite gråa och dasiga med tiden. Absolut inget jättefarligt, men vi kommer få till dem mycket snyggare. Svärtan kommer komma tillbaka och vi kommer förlänga livet på dem betydligt mycket mer också. Hållbarheten på en sån här keramisk coating som kommer i en sån här liten flaska är helt överlägsen om man jämför med till exempel plastdressingar eller vinylglanser som håller i någon vecka eller ett par veckor kanske och tvättas bort ganska lätt. Så det här är ett sånt semi-permanent alternativ som vissa brukar kalla det för. Det håller definitivt längst om man inte ska typ lackera om dem egentligen. Så ja, då tycker jag att vi sätter igång. Första steget är givetvis att rengöra de områdena som ska behandlas. Använd med fördel avfettning här innan schamponeringen. Och var inte rädd att skrubba rent plastdetaljerna noggrant och ordentligt. Jag tänker dock att det är lika bra att tvätta hela bilen när man ändå är igång. Så det är det jag gör. När bilen är torkad så är det dags att sprita av de delarna som ska behandlas. Och då använder jag mig av Gion's Prep här. Spraya direkt i duken gör jag då jag inte vill ha överspray på övriga lacken. I förpackningen finns, förutom själva coatingen då såklart, hittar vi en pipett. Massa mikroappliceringsdukar. Och självklart instruktioner. Och sen har vi applikator och svampen som man lindar de där minidukarna runt omkring. Brukar skaka flaskan lite lätt innan användning. Sen så har jag på extra mycket medel här vid första appliceringen då applikatorn kommer vara helt torr. Glöm inte heller att stänga korken efter varje användning, annars så kommer det börja stelna. Sen så är det bara att lägga på produkten här, se till att få bra täckning. Givetvis kan man begränsa området med maskeringstejp om man vill, men jag tyckte ändå att man fick ganska bra kontroll med den där applikatorsvampen, så att det var ingenting jag behövde. Och får man någonting på lacken så är det ingen katastrof, det är bara att torka av den helt enkelt. Jag torkar av produkten ungefär efter 2 minuter. Förhållandena i garaget är medelfuktiga och ungefär 17 grader. Är det varmare än så kan man ju torka av ganska omedelbart. Jobba bara inte i allt för kalla förhållanden, för då kan vissa problem börja uppstå med såna här keramiska förseglingar. De kan vara svåra att buffa av och sådär utan att få massa ränder och så. Rumstemperatur är väl optimalt skulle jag säga. De här plasthjulhusen fortsätter in en liten bit och de tar jag sist av allt, för även om man har sköljt av hjulhusen och så brukar det alltid gömma sig kvar lite smuts där. Så med en ny applikatorduk går jag vidare på de övriga områdena som jag vill coata på bilen. Just på det här stället så la jag på 2 lager eftersom att plasten var hyfsat torr här och den sög åt sig ganska mycket medel. Så 2 lager fick till den här finishen som jag var ute efter. Och fantasin sätter egentligen gränserna för vad man kan coata. På en modern bil så bara man öppnar motorhuven så finns ju hur mycket plastkåpor som helst som dessutom är lätta att montera av. Så det är bara att montera av motorkåpor, tvätta rent dem och coata dem så kommer motorutrymmet hålla sig betydligt mycket mer lätt rengörligt i framtiden. Och när man väl börjar coata saker med keramisk coating så blir det nästan lite beroendeframkallande. Den här coatingen kan se lite fet och flottig ut vid applicering, men oroa dig inte över det, för så fort man buffar av den så blir det till en sån här perfekt ny plastfinish som vi ser här.
Så där hörni, då har jag coatat de flesta plastdelarna på utsidan av bilen. Jag har vissa kvar som jag kanske kommer göra lite senare, till exempel listerna runt om rutorna och sådär. Men ja, sammanfattningsvis så kan jag säga så här, sjukt lätt att applicera. Jag skulle säga att det definitivt är lättare att applicera en sån här plastcoating än en riktig coating för lacken. Skulle säga att de här är betydligt mer förlåtande. Så det kan ju vara ett utmärkt första steg att använda en sån här innan man börjar med en riktig försegling för lacken, om man känner sig lite osäker och bara vill bli lite mer bekant med en sån här keramisk försegling, hur de fungerar och hur snabbt de torkar och så vidare. Men ja, jag kan säga att finishen är riktigt, riktigt snygg. Perfekt, precis som jag vill ha den. Den ser inte flottig ut och den känns inte flottig heller. Man kan ju ta på den så här. Och det är väl nästan det som är en av de största fördelarna med en sån här keramisk plastförsegling, är att de blir inte feta eller hala för fem öre, utan de har torra egenskaper, vilket gör att smuts inte fastnar när man kör runt och så, vilket är hur bra som helst. För det är faktiskt lite utav en nackdel när man håller på med en sån här klassisk vinylglans eller liknande. Och sen största fördelen såklart, det är att de håller extremt länge jämfört med traditionella plastdressingar. Och sen så har de UV-skydd också, så de skyddar mot framtida blekning och så. Så jag kan verkligen, verkligen rekommendera att göra det här. Och speciellt om man har mycket plastdetaljer på utsidan. Många moderna bilar har ju såna här plasthjulhus där vid kanterna. Jag menar, tar man en XC70 eller någonting i den stilen, så har ju de hur mycket plast som helst. Och även om plasten inte är blekt och så, även om den är i nyskick, så är ju det också en ypperlig anledning till att få dem att förbli så. Så definitivt att man kan applicera den när plasten är ny, eller när bilen är ny också. Se bara till att göra rent den ordentligt innan. Det är liksom det absolut viktigaste steget, att göra ett bra grundarbete. Så tvätta noggrant, sen är det bara smeta på den och buffa av den efter någon minut eller så. Sen är det klart. Svårare än så är det inte. Hörrni, om ni gillade det här klippet, får jättegärna likea, kommentera, subscriba om ni inte redan har gjort det. Kommentera om ni undrar över någonting, ifall det var något som var oklart i det här klippet. Annars så får ni ha det superbra, så ses vi till nästa klipp. Och det kommer nog bli på den där. Så då ses vi då. Ha det bra ni. Tja.